Alltså jag ska bli mer intresserad på mer en vänskapssätt. Då måste alltså, jag behöver lite närhet för att känna vad jag tycker liksom när man får den där närheten. Jag har ju inte haft direkt den rätta tiden med Malena och magen säger att jag kommer att lämna. Jag känner det. Hej, hej. Vi är fyra killar nu. Imorgon är vi tre. Får man se om man har fått packa väskan och åkt hem till Västernorrland eller om man får vara kvar här och fortsätta dejta Jämtlands vackraste kvinna ett tag till. Hur är läget? Jo, det är bara bra. Jag har förstått att det är lite trevande här på gården. Ni umgås och ni arbetar och sådär, men ja, det är inte så mycket uppvaktning än så länge. Hur länge ska man vänta och vad väntar man på? Man väntar på ett bra tillfälle, tror jag. Ja. Men ta chansen nu, säg någonting spontant som du har längtat efter att säga. Får jag krama dig? Ja, det kan du få göra. Nu? Ja. Jag tog tillfället i akt och frågade om vi skulle ta en kram. Och kramen den var väldigt mjuk och god. Det var gosigt. Jag tycker det här är ett fantastiskt möte vi har här allihopa. Va? Kommer mycket längre än några dagar. Ja, på bara några minuter. Ja. Jaha, men bra. Jaha, så vem vill du börja med att bjuda in? Jag vill börja och bjuda in Jocke. Mm. Fråga om du vill fortsätta stanna här? Absolut. Vad roligt. Mm. Efter den kramen så är det väl inga tveksamheter. Nej. Jag fick ju frågan först och man blir ju såklart chockad. Liksom, ja, man blir så glad när man väl får höra sitt namn. Jaha, och efter det? Då vill jag fråga Mats. Om du vill stanna här på dagar till. Det är hans stjärna. Fick chansen. Ja. Känns skönt. Ja. Ta för dig nu då. Lova mig det. Jajamän. Ja. Jaha. Du ska bjuda in en till. Då vill jag fråga Andreas. Om du vill stanna här. Jättegärna. Mm. Tack. Jätteroligt. Skoj. Ja, attans va? Ja. Du ville ju ändå vara kvar. Ja. Just nu känns det ju väldigt tråkigt som så. Man hade ju sett fram emot att få vara här på gården ett tag till i sommar och känna på livsglädjen här på landet lite mer. Men jag är nöjd med den lilla tid jag har fått. Jag skulle vilja ha tagit lite mer initiativ. Gett lite kramar. Skärma med lite komplimanger och så. Men det är ingenting man kan ångra. Gjort är gjort, man kan inte göra ogjort. Men tack för den här stunden. Ja, det var roligt. Hoppas du har det så bra. Roligt att se hur du bodde. Ja, det var roligt att du ville komma hit. Fan inte Marlens hjärta, men jag har lärt mig otroligt mycket under den här resan. Och aldrig varit så sugen på kärlek som jag är just nu. Så att jag tror nog jag kommer finna kärleken inom kort.